Ska vi gå och göra klart båtarna? God idé. Då kanske jag kan få passa på att berätta vidare om Gustav Vasas barn. Absolut. Precis vad jag tänkte fråga dig. Gustav Vasa hade kämpat sig fram till makten. Han var en hård kung, men en kärleksfull familjefar. Målet var att makten skulle stanna inom familjen. Han hade bestämt att äldsta sonen skulle bli Sveriges nästa konung. På den här tiden var det bara sönerna som kunde ärva makten. Gustav utnämnde de yngre bröderna till hertigar. Detta skulle förhindra en maktkamp mellan bröderna. Men Vasaättens blod kokade av maktlystnad och broder skulle ställas mot broder i kampen om kronan. Hade han bara söner? Nej. Gustav Vasa hade 9 barn som blev vuxna. Så förutom sina 4 söner hade han även 5 döttrar. Den av döttrarna som gjorde mest intryck i historien, det var Cecilia. Hon var den vackraste, men också den mest bråkiga av dem. Äldsta sonen Erik var det enda barn som Gustav hade med sin första fru, en tysk prinsessa. Erik var väl medveten om att han hade försteblod i ådrorna. Hans halvsyskon hade bara adliga släktingar, inte lika fina som honom. Erik skulle komma att växa upp till en högdragen och arrogant man. Erik studerade ihop med sin yngre bror Johan, som många säger var Gustav Vasas älsklingsson. Båda var intelligenta och lärde sig snabbt. Men broderskärleken fanns inte där. Ja, du kan ju latinet som renande vatten. Tack. Det ska jag berätta för far. Där kunde jag redan. Och förresten tror inte farbror som vad du kan. För det är jag och inte du som ska bli kungen då. Eller hur, mäster Olof? Det tävlade om allt på blodigt allvar. Och det skulle fortsätta hela livet. Rivaliteten fanns även hos de yngre bröderna, Magnus och Karl. Magnus var den svagare av de två och skulle senare bli psykiskt sjuk och tidvis hållas inlåst. Men den allra yngsta sonen, Karl, hade ett hetsigt humör. Men jag skulle vara först! Och skulle som vuxen visa sina hårda nypor.